idag. Jag borde väcka min bror, men lyssna högt och snarka. Nej, jag ska väcka honom då. Du, brorsan, vakna! Brorsan, hallå, vakna! Okej, då, vad är det om? Jag såg här lilla ej. Jag är ingen på mig. Faktiskt inte att göra det. Ja, okej. Var det föräldrar i min stad? Och shoppa presenter åt oss och åker in. Och mina... En av våra kompisar skolkat. Den andra åter till Australien för att fira jul där. För att deras mormor, morfar och mamma kommer därifrån. Ja. Ja. Ja, det går inte där. Du kan hämta upp. Ja, okej. Okay. Jag kollar vad det finns. Ja. Jag kör. Ja, här kommer jag med vatten. Allting är hårdgött. Ja, slut. Jag tycker att föräldrar är inne i shoppar. De handlar ju så. Jag kan gå och lämna. Jag kommer strax tillbaka. Hejdå. Hejdå. Vad säger man hejdå? Ja, jag hatar dig. Det är så hejdå. Ändå. Kör. Vad är det här skåpet till? Brorsan, kom. Ja, jag vet inte vad det är till. Det var bara stod här när vi fick den. Vad är det till? Men vänta, jag tycker jag hittade den. Så, vänta. Det är ni också. Det är ingen idé. Det är bäst att jag går och ser om vi kan. Den är också låg. Ja, men jag går och ser om vi kan hitta något Lego. Ja, vi vill faktiskt lite med Lego. Mm. Kör. Nu. Den här boken. Jag hittade en låda med Lego, men det kan bara börja på ett nytt äventyr. Ja. Kom, vi drar. Till ett äventyr.